Hjärtligt välkomna till kvällens samtal här i Malas sal men också som kommer att sändas nu direkt på Facebook live och sen även kommer läggas ut på vår webbsida. Kvällens samtal är med Patrik Svensson. Välkommen! Tack så mycket. Och samtalsledare är Johanna Herman Lundberg från Sveriges Radio. Välkomna! Välkommen Patrik! Tack! Du, allt liv kommer ur havet. Så börjar du ditt sommarprat. Mm. Debutant även där. Mm. Mm. Eh, och Sen pratar du med innerlighet och kärlek och värme om havet. Som lyssnare är det både lärorikt och fascinerande. Men du är ju en landkrabba. Alltså, du är ju, <laughs> ju född och uppvuxen i Kvidinge i Skåne. Uh. Med bil 45 minuter till havet. i och för havet uh. upp. Ah, Men hur kom det sig? Då? Att du blev så fascinerad av havet? Ja, men kanske, kanske har det att göra med det här att man är fascinerad av det som är, är okänt för dig. Alltså jag växte upp äh, i inlandet och äh, jag har aldrig varit på sjön, jag har aldrig seglat. Liksom. Jag, klart har jag har åkt, åkt båt men jag har haft väldigt lite med havet att göra egentligen. Men havet är ju är just så otroligt spännande eftersom det är väldigt mycket med havet som fortfarande är okänt för oss. Alltså havsdjupen är fortfarande väldigt outforskade. Det, det finns mängder med arter som människan aldrig ens har, har upptäckt nere i havsdjupen. Och, och det där är väl... Det där hänger väl ihop. För mig för det var lite samma sak med ålen. Det som är en av de saker som fascinerar så mycket med ålen är att den fortfarande är så pass okänd. Alltså det har med gåtfullheten att göra, tror jag. Vi ska prata om boken och vi ska prata mycket om ålen. Men jag tänker att du ska få börja med att läsa ett litet stycke som ju handlar om den parallella historien som är om dig och din pappa faktiskt. Och ert ålfiske. Vårt ålfiske. Jag ska läsa lite precis här i början om den här väldigt speciella platsen som jag och min pappa fiskade på under min barndom. Vid ån. Det var min pappa som lärde mig fiska ål. I ån som rann längs med åkrarna vid det som en gång varit hans barndomshem. Vi kom körande i augusti skymningen tog vänster från landsvägen som korsade ån och in på en liten väg som i stort sett bara var två traktorspår i jorden nerför en brant backe och sedan framåt parallellt med vattnet till vänster låg sädesfälten det mogna vetet som ett skrapande ljud svepte mot bilen till höger det höga och tyst väsande gräset där bakom gräset låg vattnet en ungefär sex meter bred, lugnt strömmande å som slingade sig fram genom vegetationen som en silverkedja i det sista solljuset. Vi körde sakta vägen fram. ut med forsen, där vattnet rusade uppskrämt runt stenarna och förbi det sneda gamla pilträdet. Jag var sju år och hade redan åkt samma väg många gånger för. När hjulspåren upphörde och en vägg av ogenomtränglig växtlighet låg framför oss stängde pappa av motorn och det blev mörkt och helt tyst bortsett från det saktmodiga brusandet från vattnet. Vi var båda klädda i gummistövlar och oljiga galonbyxor, mina gula och hans brandgula. Och vi tog två svarta hinkar med fiskegrejer från bagageutrymmet, en ficklampa och en burk med mask och gav oss av. Längs med ån var gräset vått och motsträvigt och räckte mig över huvudet. Pappa gick före och stampade upp en stig och växtligheten slöt sig som ett valv över mig när jag kom efter. Fladdermöss flög, flög över ån, ljudlösa som svarta skrivtecken mot himlen. Efter kanske 40 meter stannade pappa och tittade sig omkring. Här blir nog bra, sa han. En brant och lerig slänt ledde ner till ån. Trampade man fel kunde man rasa omkull och glida rakt ut i vattnet. Det hade redan börjat skymma. Pappa höll undan gräset med en hand och trampade sig försiktigt sidledes neråt. vände sig sedan om och sträckte upp sin hand mot mig. Jag tog den och följde efter med samma inövade försiktighet. Nere vid vattnet stampade vi tillsammans upp en liten avsats längs åkanten och satte ner våra hinkar. Jag härmade pappa när han, när han en stund stod tyst och inspekterade vattnet, följde hans blick och inbillade mig att vad han såg också var vad jag såg. Det fanns såklart ingen möjlighet att säkert veta om vi befann oss på en bra plats. Vattnet var mörkt. Några ruggar med hotfullt vajande vass stack upp här och där, men allt under ytan var dolt för oss. Vi kunde inget veta, men vi valde att tro. Som man ibland måste göra. Att fiska handlar väl ofta om just det. Ja Och där Sju år gammal mm. Så började liksom din färd mot äh, att försöka få svar på den här ålfrågan. Kan du förklara vad ålfrågan är? Jag, jag tror jag liksom... Äh, äh, fastnade för den här ålfrågan redan som barn när, när vi nere vid den här ån i, i Skåne där jag och min pappa fiskade. Och min pappa berättade redan då om att ålarna var märkliga varelser. Han berättade att de, alla ålar föds i och Bara det namnet har en slags sagoliknande klang som jag tror jag fastnade för. och Han berättade att ålarna genomgår metamorfoser. Jag tror inte han använder det ordet. Men att de förvandlar sig och tar olika skepnader. Han berättade att det finns ålar som kan överleva i brunnar i hundratals år. och Han berättade att de kan överleva på land i flera timmar. Och så, så att Jag fastnade för det här liksom märkvärdigheten redan då. Men sen när jag liksom i vuxen ålder har har börjat lära mig mer om den vetenskapliga historien kring ålen och förstått att det faktiskt har funnits ett begrepp. Att man har pratat om ålfrågan inom naturvetenskapen i hundratals år. Och man har pratat om ålfrågan som en särskilt liksom svår nöt att knäcka. Det fanns en marinbolag som i, precis i slutet av 1800-talet skrev att nu har naturvetenskapen löst alla frågor Utom ålfrågan. Det <laughs> är som att nu vet vi allt utom hur ålen egentligen fungerar. Men, så vad är då ålfrågan? Det har ju under historien varit lite olika saker. Från början handlade det mycket om vad är ålen egentligen? Vad är det för slags djur? Sen har det handlat väldigt mycket om fortplantningen. Alltså, finns det könsskillnader? Har ålen, finns det hanar och honor? Och hur fortplantar de sig egentligen? Lägger de ägg eller föder de levande ungar? Och sen var fortplantar de sig? Och hur hittar de dit? Och var tar de vägen efter fortplantningen? Och alla de här frågorna, det är väldigt så här basala frågor från naturvetenskapen, har visat sig vara så otroligt svåra att svara på. Det är så väldigt många forskare som under hundratals år har försökt studera och observera ålen och svara på de här frågorna utan att lyckas. Och du svarar ju inte heller riktigt på frågorna. Men ändå den här boken har ju slagit an en sträng hos människor liksom över hela världen. verkligen. Redan innan den kom ut så hade den översatts eller skulle översättas till över 30 språk. Mm. Och Nu frågar jag som du så ofta gör i den här boken. Varför, varför? Varför? <laughs> varför, varför? Jag, jag, jag fortfarande är fortfarande lite chockad över det men ska vara helt ärlig. För att när jag skrev boken så jag blir lite besatt av ämnet som man kanske lätt blir. Men jag trodde att den besattheten var, var det typ bara jag som, som delade. Alltså den här fascinationen för den här slemmiga fisken som många tycker är lite obehaglig. Den, jag trodde inte att det var så många som delade den fascinationen. Men eh, Jag tror att det har dels att göra med just det här eh, det gåtfulla att göra. att, att Det som är, är lite svårt att förstå sig på. Det vi inte riktigt kan förklara. Alltså det är hemlighetsfulla har någon slags egen dragningskraft som jag tror många människor kan känna igen sig um, sen Sen måste det ha någonting att göra med hur boken är skriven. Alltså att Jag har försökt, försökt skriva en liksom populär vetenskaplig bok som ska vara helt liksom vetenskapligt korrekt och adekvat. och sådär. Men att jag har försökt använda ett lite mer skönlitterärt språk och lite skönlitterära verktyg. Liksom, och har tillåtit mig det också. Och sen Det tredje kan, tror jag kan ha att göra med att eh, ålen är hotad. Och, eh, och Inte bara ålen, utan det är så väldigt mycket eh, i vår natur som, som vi upplever är hotat och som verkligen är hotat. och att eh, Det kanske bidrar till ett ökat eh, intresse för det vi liksom är på väg att förlora. Men jag kan inte låta bli. Alltså, du är ju debutförfattare. Det är din första bok. Mm. Då måste jag ju fråga, som en sportfråga, hur kändes det att röna ett <laughs> sånt intresse? Ja, men, det är lite overkligt, som jag sa. Mm. Ja, det, är, det är inget man förväntar sig när man sitter på sin kammare i ensamhet och, och skriver en bok om ålar. Det, <laughs> det kan man inte förvänta sig. Så det är Nej. lite overkligt, men otroligt kul såklart. Mm. Det är roligt också, för när man, om man googlar dig och din bok så kommer det ju bilder högst upp där på Google. Då. Och då kommer olika länders omslag upp. Mm. Och de har ju fått lite olika titlar också. Mm. Alla heter inte All Evangeliet. Berätta lite om det. Ja, det, då för i, jag tror det är förlag i 33 olika länder som har köpt, köpt rättigheterna att ge ut boken. Och de, många av dem gör, vill, gör sina egna omslag och bestämmer också titeln. Det, det, jag är inte så mycket inblandad i det där. Liksom. Det är också en märklig känsla att boken får eget liv på något, på något sätt och försvinner iväg ut i världen. Och, men... Då är det många som har gjort egna omslag, vilket är otroligt roligt att se. Mm. Bara se omslagen liksom bredvid varandra, olika bilder och hur de har liksom tolkat känslan i boken. Och så. Men också det här med titlar. Då har jag lagt märke till till exempel att de flesta länder använder ändå ordet evangelium i någon variant. Alltså Ålands evangelium, eller i England ska det heta The Gospel of the Eel. Och så. Men vissa länder vill inte använda ordet evangelium. Och det kan... Det kan ju såklart ha att göra med hur ordet låter på det språket. Att det inte blir snyggt. Eller så kanske det kan ha att göra med någon slags religiös mm. känslighet. Mm. tänker jag. Att, som i USA och Italien till exempel så, så använder de inte ordet evangelium. Nej. det blir lite... Vad heter den på italienska? Den heter... Uh, min, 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 italienska. <laughs> min italienska översättning till svenska då blir det ungefär i ålens tecken. Just det. Den har ju kommit ut i, i flera länder. inte i i alla länder än, men i flera. Hur har reaktionerna varit? just för att de, har ju, alltså, de här länderna har lite olika relation till ålen. Ja, det är ju roligt. Ålens, den här boken utspelar sig på väldigt många platser i världen mm. eftersom ålens historia är, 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 sker över hela världen. det är det roligt att om man kommer till andra länder eller pratar med läsare från andra länder att de gärna vill plocka upp det som är specifikt för deras land. Liksom. I Italien till exempel så pratar de gärna om de här eh, 1600 och 1700 forskarna från Italien som försökte lösa gåtan om hur ålen fortplantade sig. I eh, Danmark pratar de gärna om den danska marinbiologen Johannes Schmidt som var den som hittade ålens födelseplats eh, i Och I eh, USA vill de gärna prata om eh, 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 en en eh, man vid namn Tisquantum, som tillhörde ursprungsbefolkningen i USA men som när pilgrimerna från Mayflower kom till USA och höll på att svälta ihjäl Hälften av dem dog innan de ens kommit till land. Och det, de, det var kallt och de frös och de hade ingen mat. och kom i land i det här nya, det som skulle vara det förlovade landet. Och mötte då denna Tisquantum som av någon anledning faktiskt bestämde sig för att hjälpa dem. Och Det sättet han hjälpte dem på var att han lärde dem att fiska ål. Han gick till en flod och fiskade upp en massa ålar och visade hur de skulle göra. Så att jag brukar säga det att det är märkligt att, det, att de äter kalkon på Thanksgiving. För det borde ju vara ål egentligen. Har du fått något gehör för det? Ja, nu, Nej, nu, jag ska, tror man inte, nu ska man inte, inte göra det heller. Nu men... ska inte föreslå det helt enkelt. Men du, den är ju som sagt en väldigt spännande varelse. Vi har pratat lite om det här med metamorfoserna som den går igenom. Kan du lite snabbt, eller hur snabbt du själv vill, berätta om ålens olika stadier? För det är väldigt spännande. Så vi får jag, en... jag skriver ju först och främst om den europeiska ålen. Det är den uh, ålen vi har i Europa, som finns, finns över stort sett hela Europa. Uh, uh, den föds då i Sargassohavet, Sargassohavet ligger i västra delen av Atlanten. Eh, Bermuda-triangeln ligger i Sargassohavet. Eh, och, och det är i sig en väldigt märklig plats, för det är ett hav som egentligen inte har några gränser. Det har inga landgränser. Det är liksom inramat av de stora havströmmarna. Det är väldigt djupt och det är väldigt varmt. Och, och ytan på havet är täckt av den här speciella Sargassotången som har gett havet dess namn. Och där för, föds alltså alla europeiska ålar. De kan bara fortplanta sig där. De fortplantar sig heller inte i fångenskap. Och då föds de som en eh, liten, liten larv som kallas för leptocephalus larv, Som är en liten, tunn och i eh, stort sett genomskinlig larv. Som, de brukar liknas vid att den har formen som ett pilträdslöv. De flyter upp till ytan och så glider de med Golfströmmen hela vägen till Europa. Det kan ta två, tre år. Där de, sen när de kommer till Europas kuster, så genomgår de sin första metamorfos och då blir de glasålar. Då har de liksom formen som en liten ål fast de är fortfarande helt genomskinliga. Och de vandrar upp i sötvatten någonstans i Europa. Det verkar helt slumpmässigt också. De vandrar inte upp i samma sötvatten som deras föräldrar kommer ifrån så att säga. Utan de hittar sin egen plats i livet. Och så genomgår de ännu en metamorfos och blir gulålar. Och så hittar de sin plats att leva på och sen stannar de där. De rör sig inte många hundra meter. De ligger och trycker på dagarna på botten och jagar på nätterna. Och De kan alltså bli då väldigt gamla. Det finns ålar som bevisligen har blivit över 85 år gamla. Det finns mycket möjligt att de blivit långt över 100 också. Men så här Vanligtvis efter 10-30 år så bestämmer sig då den här gulålen efter de här, alla de här åren, det här passiva livet på en plats i sötvatten i Europa, att de måste tillbaka. De måste tillbaks till Sargassohavet. Så de vandrar ut i havet och så genomgår de den här metamorfosen då de blir blankålar. Och blankålen är ju en eh, konstig figur på många sätt. Alltså. Mm. Fenorna växer sig större så att de kan kan simma bättre. Den, ögonen förändras så att de kan se bättre på stora djup. Och Matsmältningsorganen förtvinar och försvinner. Den äter inte överhuvudtaget under hela resan tillbaka. Istället blir den alltså först då könsmogen och utvecklar sina fortplantningsorgan. Och sen simmar den då 600 eller 700 mil tillbaka till Sargassohavet. Det kan, ta liksom, det kan ta upp till ett år eller ännu längre. Och försvinner ner i djupet i Sargassohavet och fortplantar sig och sedan dör den. Och det är, det är Ålands livsförlopp, vilket i sig är en, en ganska bra historia tycker jag. <laughs> en väldigt bra historia. Men, men man har aldrig sett dem föröka sig Nej, precis. i Sargassohavet, det... eller hur? Nej, jag brukar säga det när jag skrev den här boken. så så insåg jag efter ett tag att om man ska skriva om ålen och den vetenskapliga historien kring den så ska jag inte fokusera så mycket på vad vi vet om ålen utan jag ska hela tiden ställa frågan hur vet vi det vi vet? Och hur vet vi då att ålen fortplantar sig i Sargassohavet? Det, det visade sig att det var en fantastisk berättelse. Det var en dansk marinbiolog som heter Johannes Schmidt som i början av 1900-talet bestämde sig för att hitta ålens födelseplats. Då visste man i alla fall att det fanns hanar och honor, man visste att de fortplantade sig. Man visste att de försvann ut i havet och att de inte kom tillbaks. Så han skulle hitta platsen där det skedde. Liksom. Och han har, så han gav sig ut. Våren 1904 seglade han ut, eller åkte ut med en liten ångare, och hade en metod. Och metoden var att han skulle fånga de här små larverna som är det första stadiet, ålens första stadie. Och den platsen där de var som minst, där var de ju också Uh, nykläckta och det måste vara födelseplatsen. Problemet med metoden, som annars var väldigt smart, är att de här larverna är väldigt små och genomskinliga och Atlanten är rätt stor. <här> Så han började med att segla runt i sju år, mellan 1904 och 1911, ut med Europas kuster. Uppe vid, från, han var uppe vid Färöarna, långt in i Medelhavet, fram och tillbaka. Han fångade mängder med sådana här små larver. Men de var ganska stora, de var uppenbarligen inte nykläckta. Så efter sju år förstod han att han måste bege sig längre ut på Atlanten, längre ut i havet. Och upptäckte då att ju längre västerut han kom så blev de mindre och mindre. Han närmade sig liksom målet med det hela. Första världskriget bröt ut, vilket ställde till det liksom för hans viktiga projekt. Att de på och slåss och släng, kastade ut minor i havet. Men så fort världskriget var över så gav man sig ut igen. Och till sist kom man då till en plats. Där bara, Han hittade larver som bara var någon millimeter stora. Och då kunde han sätta en cirkel på kartan och säga det här är ålens födelseplats. Det är här det sker och det var Sargassohavet. Problemet med det, det är säkert sant och han hade säkert rätt, men problemet med det är att det enda han Johannes Schmidt hittade i Sargassohavet var också de här små larverna. Han såg aldrig skymten av några lekande ålar. Mm. Och ännu idag, hundra 100 år senare, så är det alltså ingen människa som någonsin har sett ålar i Sargasso-havet. varken levande eller döda. Det är det som att de bokstavligen försvinner ner i djupet och försvinner liksom från, från människans horisont, på något sätt. från hela vår kunskapssfär. Så när man säger så här att kunskap bygger på observation så är det inte riktigt sant. Det bygger också på, på vissa antaganden. Liksom. Men Kommer det bli ett svar? Det är det här sista i ålfrågan som, som är kvar nu. att ta reda på. Kommer vi få ett ja, svar? Det, det, det finns ganska många forskare marinbiologer som är frustrerade över det här. Mm. Alltså, varför har vi fortfarande sett en ål i sagassavet? Och Det har varit många expeditioner där som har försökt uh, hitta en ål. Det, är lite, det har varit lite så här som en helig graal att hitta en ål i sagassavet. De mm. använder akustiska instrument för att hitta de lekande ålarna och använder trålar och nät för att försöka fånga dem. Ingen har någonsin lyckats. Man har satt radiosändare på ålar, skickat iväg dem och försökt följa dem hela vägen till Sargassohavet. Man har aldrig lyckats följa en enda ål hela vägen dit. Det var några amerikanska forskare för några år sedan bara som kom på en snillrik plan. De, tog med sig, de skulle ta med sig hundra könsmogna honålar till Sargassohavet och sätta ut dem i burar. Och då skulle det locka till sig eh, hanålar liksom, så de skulle komma upp till ytan så de åtminstone kunde få en skymt av en ål. Problemet är att ålen tycks ju Väldigt ofta också som inte särskilt samarbetsvillig. Liksom. Så av de 100 så dog 96 av dem dog på resan till sig, alltså, Så När de kunde inte ta de fyra stackars ålar kvar som de satt ut i, i burar vid i små bojar. Dagen efter visade det sig att alla de här fyra burarna och bojarna var spårlöst försvunna. Forskarna kunde, kunde inte förklara var de tog vägen, bara att de var borta helt enkelt. Oerhört mystiskt mm. ja. Oj, oj, oj. Men du, och vi kan komma in på lite mer eller mystik. kanske det inte är, men det men här med, med, Du pratar om tro och du pratar om vetande. Mm. Och I boken skriver du att du har läst Bibeln. Mm. Men du är inte troende. Nej. Nej. Men jag blir så nyfiken på varför läste du Bibeln. För, för att det är en rätt bra story ändå. Alltså. <laughs> Okej, <Okay>, ja. <laughs> Nej, men jag... Men många har Många har frågat, eh, frågat om titeln. Alltså varf varför mm. heter egentligen bo boken Ålevangeliet? Eh, det är en bra fråga eftersom ett, eh, evangelium, ordet evangelium betyder bokstavligen ett glädjebudskap. Och, eh, det är ett evangelium är att man får kunna något glatt och fantastiskt för världen. Liksom. Och det här är en bok som handlar om... Det är inte mycket till glädjebudskap kanske. Det handlar om ålens och det handlar också... Om min pappas död och, och sådär. Men då, då brukar jag säga att dels så tycker jag att det här på ett sätt är ett glädjebudskap för att jag vill visa att vilken otrolig varelse den här ålen mm. faktiskt är. Den här slämmiga fisken som många tycker är så obehaglig och som rör sig där nere i det fördolda. Att den är ett sådant naturens under med det här fantastiska livsförloppet som alla ålar går igenom. Det, på det sättet är det, tycker jag, ett evangelium för ålen. Och sen handlar det också om... Eh, om man läser de kristna evangelierna så, så är de... För mig handlar de också om någonting annat. Alltså om, du, om du inte är troende, vilket jag inte är, om du tar bort liksom miraklet, om du inte tror att Jesus verkligen dog och återuppstod från de döda, så finns det ett annat mer vardagligt och enkelt budskap i de kristna evangelierna. Och det är, som handlar om hur man egentligen hanterar döden. Enligt mig i alla fall. Paulus skriver i Korinthierbrevet att döden är inte ett slut utan det är en förvandling. Och vi ska alla en gång förvandlas. och, och, och Jesus säger till, till sina lärjungar innan han försvinner upp på sin himlafärd att jag ska vara med er till tidens slut. Och På det sättet... så är det här, Den här boken handlar ju också om, om min pappa. Och den, på det sättet är det naturligtvis ett sätt för mig att försöka skriva honom till liv. Att, att mm. få honom att vara med mig till tidens slut. Och På det mm. sättet är det också ett evangelium över honom. Menar jag. Mm. jag. tycker Du har lyckats väldigt bra. faktiskt. Det är Tack. en historia om ålen och, en fantastisk historia om ålen och en fan, bra beskrivning av kärlek mellan far och son. Verkligen. Tack. Mm. Så jag tycker det var en bra titel på svenska i alla fall. Men du, det här med likheten mellan religion och vetenskap. Du säger det här med att alltså man måste tro. För Nu måste man ju tro att ålen faktiskt förökar sig i Sargassohavet. Mm. Liksom, för vetenskapen kommer lite till korta här. Eftersom vi aldrig har observerat. Och mm. så här traditionellt tidigare, just inom naturvetenskapen, så har ju byggt väldigt mycket på, på observation. Alltså det går ju tillbaka till Aristoteles som liksom menar att man måste observera saker för att kunna mm. beskriva dem och sen, i det, och sen förklara dem. Liksom. Och vad det gäller ålens fotplantning så har vi ju aldrig observerat den. Men, men jag tror ändå på liksom vetenskapens metoder och jag tror på vetenskapen i sig. Så, att, så, att jag, så Det är alldeles säkert sant att ålen sig -havet, men sig i ändå det är ändå en intressant fråga att bara ställa. Hur vet vi egentligen det när ingen människa någonsin har sett det? Liksom. Hur uppstår kunskap? Mm. Men, och I boken då, så det finns det ju så många karaktärer som mm. du har berättat om flera stycken här redan. Vilken var roligast att skriva om? Freud var ju rolig. Ja, Freud är så... Det var verkligen märkligt. Det måste du berätta. Ja, men om Freud, Freud. Freud... Som ung student så var, studerade han bland annat biologi. Han och, och var, var en väldigt duktig student och, och förmodligen också rätt kaxig. Så att Han tänkte att jag tar på mig det här och lösa ålfrågan. Som han då visste att folk hade brottats med ända, ända sedan Aristoteles. Det han specifikt skulle bevisa var om det fanns könsskillnader hos ålar, om det fanns hanar och honor. För det hade man inte lyckats bevisa vid den här tiden. Många trodde att det, heller att det inte fanns Så att ålen födde levande unga. Men han, han, begav sig till, han var 19 år gammal, det var 1876, och begav sig till Trieste för att um, hitta, som han själv beskrev det, Jag ska hitta Alltså Han skulle hitta en man, uh, hanål med uh, utvecklade fortplantningsorgan. Och befann sig en månad i Trieste. Varje morgon så gick han ner till hamnen och fick en stor korg med nyfångade ålar. Och Så stod han i ett laboratorium varje dag i en månad och skar upp de här ålarna och letade efter åltesticken. Och hittade såklart ingen. Och tvingades skriva en rapport där han fick erkänna sitt misslyckande och att ålfrågan fortfarande bestod. Liksom. Och det, är ju, det är ju roligt. På många sätt, men det är roligt framförallt allt eftersom det handlar om Sigmund Freud. Alltså. Mannen som istället, Eftersom det visade sig så svårt att förstå sig på ålen så fick han gå över till att förstå, förstå sig på människan istället. Och Det är också människan som har liksom lagt grunden för hela 1900-talets syn på den mänskliga sexualiteten. Alltså att, att mannen som utvecklade teorin om penisavund inledde sin karriär med att försöka hitta, förklara sexualiteten hos en fisk och misslyckades. <laughs> alltså, lärde han sig någonting av ålen och eh, testikelletandet, tror du? Det är inget han har skrivit om själv och så där, men, jag, men jag, det är väl mycket möjligt att det påverkar honom i någon mening. Dels att han förstod eh, värdet av, eh, av observation och vilket arbete som krävs för att eh, liksom kunskap ska uppstå. Och sen kanske, kanske att det påverkar hans karriärval också. Om eh, att, eh, han på något sätt insåg att eh, människans sexualitet är nog lättare att förklara. Ja, Apropå karriärval, du har ju gjort en klassresa kan vi konstatera. Den första i familjen som studerade på universitetet. Du blev journalist. Skriver mest Kulturjournalist är du mest. Mm. Och jag kan tänka mig att det ligger ännu längre från din, framförallt din pappas verklighet. Din mamma hon älskade böcker vet jag och introducerade mm. dig i litterärvärlden. litterära världen. Men den här klassresan, alltså, tänkte du på den innan universitetet? Tvekade du någonsin? Uh, nej, det gjorde inte jag. Jag, jag kommer uh, kom från... Uh, ja, mina föräldrar var arbetare och hela miljön där jag uppväxt var, alla var arbetarklass där. liksom. Mm. Så att, uh, den akademiska miljön var väldigt långt borta, en väldigt främmande värld för mig. Liksom. Men när jag väl liksom började bli intresserad, jag blev ändå intresserad av kultur och av böcker och, så där, och började drömma om att läsa på universitetet så fanns det inget motstånd hemifrån eh, mot att eh, försöka hindra mig att läsa. Utan det var inte så att de direkt uppmuntrade mig, men de sa visst, prova på det. Mm. Sen kanske de tyckte att jag höll på att läsa en massa onödiga humanistiska ämnen som aldrig skulle ge något riktigt jobb ändå. Men, men det, det var inget problem. Så. Nej, nej. Men äh, Blev det enklare sen med tiden? Eller liksom, skillnaderna mellan dig och din pappa, asfaltsarbetaren mot kulturjournalisten? Så att säga? Eller var det nej, men jag... egentligen ett problem? Ja, det, det var väl mer så att vi hade kanske inte särskilt mycket gemensamt. liksom. Och uh, han, uh, han, var inte, uh, han var inte så intresserad av böcker, och så, men han var bildad på vissa sätt. Han kunde, han kunde hela svenska kungalängden. Och så där, du vet. Han visste mycket om uh, djur och natur. och så där. Mm. Men uh, den akademiska världen var inte hans värld. Den var väldigt främmande för honom. Men uh, Jag skriver ju om det i boken, och det, och det är verkligen sant också. att vi hade... Även om vi inte hade så mycket annat gemensamt så hade vi våra, så här, kvällar vid ån när vi fiskade tillsammans. Det blev en, blev en väldigt så här viktig gemenskap för oss. Ja, för ni fortsatte med det? Ja, i ja. alla fall. Inte lika ofta som när jag var barn, men vi fortsatte. Rachel Carson, apropå... Jag tänker att din pappa var en inspiration för dig, men det var även hon. Inspiration och förebild, känns det som. Mm. Berätta om henne. Absolut. Jag Rachel som är en amerikansk marinbiolog och författare som ju de flesta känner till henne för att hon skrev Tyst vår som handlar om eh, besprutning av eh, syntetiska insektsgifter som kom på 60-talet. Det var också den sista boken hon skrev. Men hon eh, skrev flera böcker innan dess som är, är fantastiska och som är, är lite sorgligt bortglömda idag. Det jag eh, tycker om med henne och som jag... Och Det är väldigt inspirerande är att hon hade en förmåga att skriva om djur och natur baserat på en väldigt djup kunskap. Hon var ju verkligen biolog och hade extremt djup kunskap, framförallt om havet. Men hon kunde samtidigt skriva om, om naturen på ett otroligt vackert och nästan poetiskt språk. Och För henne var det absolut ingen motsättning att göra det. Och Hon pratade också om att man måste våga känna så här förundran inför naturen. Hon var liksom motsatsen till den där liksom Kalle, Kalle, forskaren eller vetenskapsmannen som bara bygger allt på observation och saklighet. på något sätt. Hon sa att vi inte rädda för att se på naturen med barnets ögon. Den, den förundran som barnet känner när, när den befinner sig i naturen det är också där liksom som fröet sås till både... Eh, kunskap och till empati för naturen. Och Det där tyckte hon var väldigt viktigt. och Det, och jag tror att det är också väldigt sant. Och att det, har, det har absolut inte blivit mindre viktigt sen dess. När du skrev boken, när du gjorde all den här researchen för det måste ju ha varit väldigt mycket, alltså fick du själv några aha-upplevelser? Eh, jag visste ganska mycket ändå om ålar men, men det, det som slagit mig ändå är hur så otroligt mycket tid och möda människan har lagt ner på att förstöra sig på den här fisken. Liksom. Mm. Eh, och att Det är, att det är liksom väldigt viktiga och prominenta forskare som, som har försökt lösa den här ålfrågan. Och det, det är alla från Aristoteles då till Freud och Rachel Carson och Johannes Schmitt Men många viktiga upplysningsvetenskapsmän på 1700-talet och sånt också som ägnade sig åt ålen. Och det, det, det har, jag tror det säger någonting också om den här mänskliga drivkraften att förstå och förklara världen omkring oss. Den här den mänskliga nyfikenheten. Alltså Är det viktigt till exempel att veta var ålen föds? Nej, det är det kanske egentligen inte. Och ändå så tillbringade Johanna Schmidt 18 år seglandes runt på Atlanten bara för att hitta denna platsen och kunna svara på den frågan. Och den drivkraften som drev honom till det, och den nyfikenheten, den tror jag är väldigt viktig. Den är, är viktig för, för att, både för att vi ska liksom förstå vår omvärld men också för att vi ska på något sätt vårda den och, och känna för den. Nu är du själv pappa. Du har två barn i... Ja, tonårsbarn, är de, nästan. båda två. Ja, snart. Fiskar du med dem? Ja, det gör jag faktiskt. Ja? Ganska mycket. Ja. Men mm. inte ål, för det är förbjudet. Ja, precis. Det är tråkigt. Eller? Mm, men ganska bra också. Den, ja, den är utrotningshotad. Har de ätit ål? Aldrig. Nej. Nej. Hur, varför har den blivit utrotad? Alltså 95 av ålbeståndet har försvunnit på de senaste 40 åren, visst är det så? Det, det, forskningen säger att, att beståndet av ål har minskat med mellan 95 och 99 sedan 70-talet. Så okay. det är en otroligt drastisk mm. minskning. Mm. Och, så här, det, den här organisationen som upprättar röd, den internationella rödlistan som sedan de olika nationella organisationerna förhåller sig till. Det heter IUCN. Det är de som gör den här uppskattningen att det handlar om 95-99 som försvunnit. Det är också en lite så här lustig detalj i det att IUCN deras kriterier för hur man bedömer hur en population, hur en art mår Just det. det är att man ska räkna antalet könsmogna individer på fortplantningsplatsen. Ja. <laughs> så då måste du alltså räkna blankålar i Sargassohavet. Ja. Lycka till! Ja, lycka till. Eftersom ja. ingen människa någonsin har sett en ål mm. än så blir det svårt. Men då har de istället räknat hur många glasålar som kommer till Europas kuster varje år. Och där gör de då bedömningen att det faktiskt är en så otroligt drastisk minskning. Äh, varför de mm. dör ut? Det är också lite av, också lite av den bestående ålfrågan som finns kvar. Vad vi vet är att det är flera olika faktorer. Det är... Sjukdomar som har spridits när människorna har exporterat och importerat ål. Det är, eh, är ett stort problem. för De här turbinerna de är inte byggda så att ålen kan passera igenom. Och miljögifter är ett jättestort problem. Eh, klimatförändringar i sig är förmodligen ett problem. För om temperaturen stiger i havet så förändras också havströmmarna både i riktning och styrka. och Det betyder att ålen kanske får problem att navigera till och från Sargassohavet. Men där finns också en massa där finns det fortfarande mycket man inte riktigt vet. Alltså vilket är det allvarligaste problemet? och Det är därför liksom, det har hamnat i ett sånt dilemma nu. Där, där många forskare säger att om vi, om vi verkligen skulle kunna rädda ålen så måste vi förstå den bättre. Vi måste lösa de här sista ålfrågorna. Eh, eh, vilket betyder att vi måste också liksom ta bort den här gåtfullheten från ålen. Den gåtfullheten som också varit det som har lockat människor till den under så lång tid. Men Hur menar du då? Att vi ska ta bort den är ju fortfarande väldigt gåtfull. Ja, men där alltså... man säger att den här gåtfullheten måste försvinna. Vi måste förstå den bättre om vi ska kunna rädda den. Mm -hmm. Mm. Det är ett dilemma ju. Mm, verkligen. Men du, du blir snart en, en unik människa, för du är en av de få som har fiskat ål. Och som vet hur det känns när ålen nappar. Ja. För det säger du att man vet. Hur vet man det? Ja, men det, är en väldigt, det är en speciell känsla. Jag kan, man kan ha så här liksom minnen i kroppen på något sätt. Och fast det är många år sedan så ska jag, jag kan verkligen komma ihåg den där känslan när du har en, just en ål på, på linan och att det är en väldigt speciell, så lite sugande kraft. Liksom. Mm, mm. Det går inte att förklara. Men jag är ju säker på att jag skulle känna igen det på en sekund om jag råkade ut så igen. Om du nu fiskade ål, ja. Ja, det vilket inte jag inte får. Nej, precis. Men, äh, alltså, människor du möter och pratar ål med, mm. har de är det många som har fiskat ål? Är det något så här vanligt? Jag får väldigt många brev och så från människor som har gjort det mm. Mm. tidigare i alla fall. Som har gjort det under sin barndom. Och så. Det, är, och det är roligt för att just själva liksom ålfisket är också speciellt. Det har varit det egna liksom metoder, och egna redskap och, så, och egna traditioner kring det också. som har i vissa delar av Sverige varit väldigt viktiga. Och det finns på det man kallar Ålkusten i Skåne, där det traditionellt har fiskats väldigt mm. mycket ål där är det ju ett, ett, liksom ett kulturarv som verkligen har präglat hela platsen och också präglat människorna. Och vad gör de nu då? För det fiskas ju fortfarande ål. Eh, ja, alltså det råder förbud mot ålfiske sedan 2007 i Sverige. Men det mm. finns ett antal så yrkesfiskare som har fått specialtillstånd mm. att fiska ål. Och, och de är inte så många kvar och det utvärderas inga nya sådana tillstånd. Så det, det kommer ju där, det, ålfisket kommer ju att dö ut så småningom. Men det finns några kvar, framförallt allt eh, nere i Skåne och Blekinge. Och ålen de fiskar är blankål, eller hur? Där är det det, för då ja. man fiskar i havet. De tar ålen när den är på väg ska bege sig mm. mot -havet. Mm. Men När du var liten så åt ni ål? Alltså oh ja. ja. Mm. Hur, hur tillagade ni den då? Ja, det var mest min pappa som mm. älskade ål. Mm. Jag tyckte inte det var något vidare. Mm. Idag. Nej. Han, det var stekt eller kokt helt enkelt. Okay. Du, vad skulle din pappa ha tyckt om att vara huvudperson i en av Ja, en av de mest framstående debutböckerna. Han, han skulle säkert tycka det var ganska intressant att läsa om ålen så där, och, det, och det vetenskapen kring här. Men han skulle tycka det var otroligt märkligt att någon har skrivit en bok om honom. Det är jag helt säker på. Och, och, alltså, han, han, var ju, han var inte en människa som man normalt skriver böcker om, tror jag. Den, en vanlig människa eller vad man ska säga. Men en vanlig arbetande människa. Som, och som pappa var han ju en, en bra pappa och en närvarande pappa. Och, mm. eh, den sortens föräldrar skrivs det är väl ganska sällan böcker om helt enkelt. Tack Patrik! Vi, nu har vi några frågor faktiskt från publiken. Jag vet inte om det kanske är den här lilla exklusiva publiken eller om det är från livesändningen. Men vi har en fråga från Ankarin An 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 eh, I boken Händelser vid vatten av Kerstin Ekman förekommer en ål i en brunn. Den färdas omkring i bil, i en korg. Hur länge klarar sig en ål utanför sitt ålhabitat egentligen? Mm, det är väldigt länge. Mm. Men det där också... Det, det, du vet, ålen vill inte riktigt samarbeta som jag säger, med människan när människorna ska svara på de där frågorna. Det finns då en väldigt berömd historia i Sverige om eh, eh, -ålen. Det var en ål som Enligt berättelsen var det en eh, liten pojke som hette Sam Nilsson som släppte ner den här lilla ålen i en brunn i Brantevik i Skåne på 1800-talet. Och Där överlevde den sen både pojken Sam Nilsson och hans barn och barnbarn. Och eh, blev enligt historien 155 år gammal innan eh, den till sist dog. Då, eh, när den väl hade dött, då, och man upptäckte att den låg död på eh, brunnens botten, Så kom forskarna dit och skulle åldersbestämma den för att verkligen kunna svara på om det här var sant. Och man åldersbestämmer en ål genom att eh, man plockar ut en liten kristall som sitter här på huvudet på ålen och så kan man räkna årsringarna på den. Problemet var att man hittade naturligtvis inte den här kristallen. För den här stackars ålen hade det väl redan hunnit förmultna. Liksom. Så de hittade aldrig den här kristallen. De grävde upp hela brunnen, botten på brunnen och silade det här bottensedimentet men hittade inte den. Jag pratar med en av... Sveriges så här ledande, eller en av världens ledande ålforskare som finns i, i Stockholm som berättar att det, här, det som är kvar av den här stackars Branteviksålen ligger nu i, i en frys i, i sötvattenslaboratoriet i Stockholm. Och bara liksom... Eh, ja, mest till deras frustration över att de inte lyckades åldersbestämma den. Men man vet bevisligen att, att ålar har blivit eh, Ålar i fångenskap då har blivit över 85 år gamla. Mm. Ja. Fråga från Henrik. Hej Patrik! Tror du ålen går att rädda? Vad kan de ekologiska konsekvenserna bli om vi fortsätter behandla just de vilda djuren illa? Jag, jag, ändå, jag hyser ändå lite hopp om just ålen. Alltså Medvetenheten om problemet har ökat väldigt mycket på senare år. Det är nu görs det insatser. Det är mycket man kan göra. Bland till exempel, det skulle vara väldigt enkelt att skapa passager så den kan runda vattenkraftverken och inte dör där. Och senast förra året så kunde man se en viss ökning också av hur många glasålar som kom till Sverige, till västkusten i Sverige. Så det finns lite goda tecken. Men vad det gäller hela det ekologiska systemet, så jag har ju skrivit om ålen jag vill velat använda ålen också för att berätta om no no någonting väldigt mycket större som är på väg att hända. Och det är att, att, att Man pratar om, om den här artdöden som sker nu. Att Det är så otroligt många arter på jorden som, som är, riskerar att dö ut. Så många att, att forskarna pratar om att vi nu är inne i det de kallar för det sjätte massutdöendet. Man räknar att det har funnits fem stora massutdöenden tidigare. Det är alltså perioder när det har dött ut. Väldigt många arter har försvunnit från jorden under relativt kort tid. Och det femte och sista av de massutdöendena, eller senaste, var det för 65 miljoner år sedan när alla dinosaurier dog ut. Och inte bara dinosaurier, runt 75 procent av alla arter på jorden försvann. Och nu säger allt fler forskare att nu, nu händer det igen. Det är ett massutdöende som, som är på väg att ske. Och det är en otroligt skrämmande tanke. När de, vissa beräknar att antalet arter på jorden kan vara halverat om bara hundra år. Det som gör det speciellt är ju dels att det går otroligt snabbt den här gången. Mm. Jämfört med de tidigare så går det, pratar vi om århundraden eller årtionden. Liksom. Och det andra som gör det speciellt är naturligtvis att för första gången så är det en ensam art som ställer till det för alla andra arter på jorden. Och det är en otroligt skrämmande tanke att, att tänka på vad det här innebär. Liksom. I förlängningen en, en värld där människan är i stort sett ensam kvar. Liksom. Det är dystert. Förlåt, men så är det. Jag känner att det blev väldigt dystert. Men det, det är ju sant. Ja. Vad, ska man göra? Vad, vi, vad kan vi göra åt det? Kan vi göra någonting åt det? Det är klart att vi kan göra massor av mm, saker mm, mm. åt det. Men, men det är det måste väl börja med att, att medvetenheten och kunskapen ökar om det liksom, generellt. Liksom, så att det verkligen kommer till verkliga, drastiska åtgärder. Liksom. Tillbaka till ålen. Vi har en fråga kvar. Fråga från Karin. Tror du att ålen kanske föds och dör i djupa gravar i Sargassohavet? Så djupa att våra mätinstrument inte når dit. Jag blev helt fascinerad av Åla när jag läste din bok och det har väckt en massa frågor förstås. Kan det vara så? Alltså de, förmodligen, förmodligen så leker de på ganska stora djup i Sagassahavet mm. För, för det, är ett, det är ett väldigt djupt hav. Men, men det är klart att vi skulle kunna nå dit. Vad, vad jag, har, jag har inte hittat någon som har haft så här, försökt skicka ner någon slags undervattensfarkoster eller så och filma dem. Men det, det borde man ju verkligen göra. Mm. Men, men det är också ett det är, ju också, det, är lite, det är lite dubbelt det där. Alltså om någon människa skulle hitta en ål i Sargassohavet så skulle jag ju bli lite glad, men jag skulle också bli lite ledsen. <laughs> alltså den där gatan <laughs> där, där mm. som finns kvar, mm. den är ju lockande på något sätt. Och jag, jag tror också att vi i någon mening behöver den där gåtfullheten. Liksom. Men du Patrik, har det här med att skriva böcker, har du fått smak på det? Mm, ja, absolut. <laughs> det var jag försöker jätteroligt skriva jag det här här, ja. och skriva den här boken och, och, och få för fördjupa sig i ett ämne på det sättet under rätt lång tid. Jag, tror, jag blev väl förmodligen lite besatt av det. Men det, att vara besatt det kan också vara en väldigt skön känsla. Tror jag. Mm, mm. Så är, Kommer det fler böcker? Förhoppningsvis. Mm. Och sen ingen menar. Jag förstod Nej. det. Nu <laughs> ska vi fråga vår exklusiva publik om det finns några frågor bland dem. Ja. Nu kommer frågan fråga som var ser du någon likhet mellan dig själv och ålen? Alltså jag hoppas inte det alltså, egentligen. Fast, men eh, jo. Alltså, när man pratar om liv, ålens här livsförlopp. Att den, kan leva, den, den söker sig bort från... Det här Sagasso-havet som den kommer ifrån. Den försöker hitta sin plats i världen, skapa sig sin egen plats i världen. Men sen vi någon tid i livet Så uppstår det här behovet av att återvända till sitt ursprung, till den platsen man kommer ifrån. Det kan jag väl känna igen lite grann. Och det att den här boken har också varit ett sätt att skriva om min barndom, om min pappa och på det sättet liksom återvända till platsen jag kommer ifrån. Om är inte bokstavligt så liksom i tanken. Att ja, förstå bättre var man kommer ifrån och vad som har gjort en till den man är. Fast när du började skriva boken så litade du inte riktigt på dina minnen. Utan du åkte tillbaka till Kvidinge och, och kollade längs ån. Och så där. Att, ja, det. Är det pilträd verkligen? Och, ja, minns det. jag rätt? Mm. Ja, Nej, men jag skrev om den här platsen nere vid ån där jag fiskade med min pappa. Du beskrev jag den platsen ur minnet, för jag har inte varit där på många år. Och, men jag hade så här otroligt så här detaljerade och starka minnesbilder från den här platsen. Jag kunde se det framför mig. Jag såg det här, bland annat ett pilträd som hängde ut över vattnet. Så beskrev jag detta. Och sen så av en liksom, nästan mystisk... På ett mystiskt sätt så blev just det här pilträdet väldigt viktigt. För att När jag läste sedan om ålen och biologin kring ålen såg jag så att de här små ynglen beskrevs som att de hade formen som ett pilträdslöv. Det är inte jag som har hittat på det. Den, den liknelsen har ju fanns ju. Liksom. Och Då tänkte jag efter ett tag att men var det verkligen ett pilträd där nere vid ån? Det var ju nästan för bra. Det blev en, ja. blev en metafor som uppstod av sig själv. Liksom. Så tänkte jag min, jag är inte så bra på träd. Det kanske var en al. <laughs> Mitt minne kanske bara lurar mig. Så att jag, då var jag tvungen att köra ner till platsen. Det har jag inte varit många år. Alltså. Och, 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 och gick på lite så här skakiga ben mot det här trädet. För Jag tänkte är det inte ett pilträd ja, då faller hela projektet. Då kan jag inte skriva färdigt boken. Jag kanske det lite för mig själv. <laughs> men, men det var ett pilträd. Jag lovar och svär, det var ett pilträd. Och, det var bara en av de liksom mystiska slumparna som gjorde att de här berätt dels berättelsen, om berättelsen om ålen och allt det alltid vetenskapliga och den här väldigt personliga berättelsen om min pappa och min barndom, att de liksom gifte ihop sig på ett konstigt sätt mm. och, och speglade varandra. Liksom. Ja, vi kommer med, med glädje och spänning följa din författargärning framåt. Tack, Patrik Svensson. Tack så mycket för att du mycket. kom hit ikväll. Tack.